ett ganska pråligt mästarbälte. Det finns en särskild estetik när det gäller boxningsbälte. Har du funderat på det? Nej, jo, de är inte så diskreta, det är de inte. Nej. Välkommen hit, Erik Skoglund. Du är en av våra allra bästa boxare och laddar nu inför den 16 september World Boxing Super Series. Ja, precis. Det är ett nytt koncept med en utslagsturnering där man plockar ut de 8 bäst rankade boxarna i varje viktklass som ska göra upp om vem som är bäst egentligen. Mm. Och alla inblandade mästarbälten står på spel, men framförallt så är det den här Muhammad Ali-trofén som man kämpar om i slutet. Mm. Och här vilket ser vi utifrån sett så verkar det där hur kul som helst. Jo, men jag tror att det är ett steg i att göra proffsboxningen lite mer publikvänlig. Det går ju inflation i alla de här bältena och det finns hur många titlar som helst och undertitlar och så vidare. Mm. Så att det här är vad som behövs i boxningen, om ni frågar mig i alla fall. Ja, men vi tycker att det ska bli kul själv också. Ja, jag tycker att det ska bli skitkul. Det är en unik möjlighet och jag menar, rent sportsligt att verkligen få mäta sig med de bästa i världen. Så att nej, jag är riktigt taggad. Men du är lottad mot första matchen mot en favorit då? Ja, precis. Det är också lite speciellt. Det var en livegala i Monaco som sändes på tv där de 4 bästa rankade boxarna valde sina motståndare från de 4 osidade, om man säger då. Och jag står ju som utmanare, så jag blev vald där av Callum Smith som är stor favorit för att ta hem hela turneringen. Så att det är en tuff första match, men jag tror att jag trivs ju att vara underdog och det har jag inte fått vara sedan jag blev proffs 2010 på riktigt. Mm. För du har bara segrar, eller hur? Ja, jag har bara segrar och jag har varit favorit varje gång och haft liksom de här förväntningarna och kraven på mig att ta hem det och att glänsa. Liksom. Nu känns det bra att jag får slå underifrån för en gångs skull. Men det har ju varit lite strul med matcher som skulle ha blivit och inte blivit sådär, så du har ju legat någonstans i precis slutfasen av träningen väldigt, väldigt länge. Ja, det har ju varit så. Hur påverkar det kroppen och psyket? Nej, men det är klart att det är jobbigt. Jag boxades ju senast 9 december, då i lätt tungvikt. Och sen har vi försökt landa en stor match i lätt tungvikt under hela våren. När det var sagt att först skulle jag boxas i mars. Så skulle jag klä på träningslägret och hårdträningen redan på nyårsdagen. Och sen så var det framflyttat till senare under våren. Det var snack om april och snack om maj. Mm. Och sen när jag förstod att det blir ingenting först efter sommaren, då dök den här möjligheten upp att gå ner en viktklass, att vara med i den här nya turneringen. Och då var det bara att lägga i en växel till. Så det har varit hård träning. Har du fått banta dessutom då? Ja, precis. Eller jag är väl mitt uppe i viktnedgången nu. Jag ser lite darrig. Är det liksom att det är 0 kolhydrater i kroppen? Ja, idag är det väldigt magert faktiskt. Jag har lagt upp det så att de dagarna som jag har sparring, då måste jag äta ordentligt för att kunna prestera på träningen. De andra dagarna får jag gå och sura lite och träna hård fysträning i alla fall utan mat. Då. Så att man ser fram emot sparringdagarna. Man får inte bara stryk utan man får äta också. Vad tycker du om jippot med Mayweather? Ja, men det är just ett jippo. Det är cirkus, va? Ja, men det är fantastiskt vad de har lyckats skapa intresse i en sån match. Som jag har i alla fall hade inget intresse rent sportsligt i den där matchen. Men till och med jag tittade, så att det ska, liksom, ska jag inte sitta och ljuga om. De har sålt in det bra. Mm. Mm. Jobbar du tajt med din pappa fortfarande? Ja, det gör jag. Han och min bror tränar mig faktiskt. Och så har jag en fystränare också, David Wahlgren. Så att det är ett tajt team. Mm. I den där Mayweather-galan så vann ju Badou Jack också sin titel. Det precis, var ju kul, det var ju bra. Roligt det på var riktigt. Roligt. Han gjorde en fantastisk insats. Så bra har jag aldrig sett honom tidigare, så att det får man verkligen lyfta på hatten. Ska ni mötas? Det finns ingenting som är bestämt. Men vore inte det häftigt i Globen eller något? Jo, naturligtvis. Jag tycker att det vore en rolig match. Badou verkar ta illa vid sig varje gång han blir jämförd med mig eller nästan så fort jag kommer på tal. Så att jag vet inte, jag har svårt att tänka mig att han är intresserad av den matchen. Det vet jag inte faktiskt. Det känns så. Det är en bra början. En promotorbörjan. Men vilka är dina liksom styrkor då när du ska gå in i den här matchen mot Callum Smith? Nej, men jag tror att och hoppas att han kan ha underskattat mig lite grann. Han har ändå valt mig baserat på mycket gamla matcher och sådär som han har studerat. Och jag tror att
om han underskattar mig så är det rätt läge att slå honom i första omgången. Hade man slagit vem som helst av de andra och fått möta honom i till exempel en semifinal, då hade han fått upp ögonen för den och tänkt att ah, men shit, han är bra, han har ändå slagit den här killen. Nu får man chansen att slå honom direkt och då finns det inte... Ja, han vet inte så mycket om mig helt enkelt. Kan vara perfekt läge. Jo, men jag tror det. Men det är klart, det är en tuff match. Har han spioner ute nu? Nej, inte som i Nyköping. Men det är klart, han analyserar väl det mesta som går att få tag på i träningsklipp och sådär. Det vet jag att han gör. Ni två har ju träffats tidigare. Ska vi ta påminna oss hur det såg ut? Alltså det där är ju myggbett, va? Eller? Ja, det intressanta var att du ville att jag skulle slå dig i huvudet det hårdaste du kunde. Ja. Men du har motstånd mot det. Ja. Men det gick ju bra. Det var mysigt att kramas där på studiet. Nej, men alltså, för du sa så här, slå mig hur hårt du vill i huvudet. Men det går ju inte. Det finns någonting enormt liksom inbyggt, en stopp, så att säga. Ja, och det där går att träna bort. Det gör det. Ja. Går du att träna bort och ta emot en grej i huvudet också? Ja, alltså det är klart att det gör det. Mm. Man vänjer sig. Gör man. Man har ju fått ta emot en del under åren. Även om jag föredrar och akta på mig eller skydda mig, så är det inte varje gång man hinner den. Vad gör ondast? Mitt på snoken eller? Nej, alltså egentligen kroppsslag är ju fruktansvärda kan vara. Mm. Får man ett ordentligt leverslag då kommer man inte upp. Så det är riktigt tungt. Ja, det här är det jag inte förstår. Boxningen. Du, men har du stor respekt kul. För. Och det blir roligt att följa det där. Ja, tusen tack. Det är bra ser vi fram emot. 16 september. Yes. Ja. Och eftersom du bantar så kan vi inte bidra med rotfrukter. Nej. Vi ska dock gå dit själva till Fredrik Eriksson. Som ska... gärna Nej, sitta och banta du.